Varje dag, året runt, går det 60 000 barn till skolan som känner sig rädda och har ont i magen. De kommer under sin skoldag att utsättas för kränkningar och mobbning av sina skolkamrater. Men även av lärare och annan personal på skolan. Jag blev mycket mobbad av klasskamrater och äldre elever på skolan och lärare som kränkte. Både slog mig väldigt mycket och kallade mig väldigt många saker. Så bara, hon har ingen bröst, hon har ingen röv. Ja, hon har full kropp och ja. Folk skriver taskiga saker och sånt på nätet för de inte vågar stå framför en och säga det. Att jag är ful, äcklig och att jag är en bög och allt möjligt. För att jag har det fortfarande kvar, det sitter fortfarande här inne. Någonstans sitter det alltid. För att försöka stoppa mobbning på skolor runt om i Sverige har skådespelaren Morgan Alling startat en mission. Jag vet att idag så går det tusentals barn till skolan och har ont i magen. De kanske är lyckliga för att få gå i skolan. De älskar att lära sig, men så kommer de dit till skolan och sen helt plötsligt är det andra som talar om för dem att de inte är välkomna. Då har vi här listan. Tillsammans med en utvald högstadieklass ska Morgan försöka öka hela skolans medvetenhet kring konsekvenserna av mobbning. Förbjudet att skratta när någon läser. Han kommer göra flera övningar med klassen. Ja, skönt. De kommer få besök av olika gäster. De första 8 åren var fruktansvärda i skolan. Om du ser någon bli mobbad, blir utsatt för någonting, agera. Tyvärr tror jag att hela det här projektet är på väg att gå åt skogen.